Färjestad saknar ju alltså Arto Latikainen och det är klart det är tufft att sakna. Tuff tackning utav Antti Pihlström som Robin Persson får ta emot. Istid i de numerära överlägna för Färjestad. Nu är mindre än en och en halv minut kvar att spela. Full satsning där och det drar ner applåder i alla fall när Marius Holtet kliver in hårt i närkampen. Den här passningen fram, ja, den touchar i alla fall, ingen avblåsning, och så missar Fernholm tacklingen på Pihlström. Det är bra spelat.